Elsa hade velat vara sjuksköterska sedan barndomen. Kanske som ett sätt att komma bort från hemmet med alla bröder och arbetet på gården. Eller kanske kände hon som många före henne en kall. I alla fall fick hon vänta tills hon hade fyllt 21. Dagen för Elsa började redan 5:00 på morgonen. Köksföreståndaren gick i korridoren med ringklockan för att väcka alla. På med uniformen, den blå vitrandiga klänningen, vit förkläde och mössa. Vattenkammat hår. Rent och snygg skulle det vara. Under hela dagen, alla dagar. Bara på semestern fick man vara civilklädd. En sjuksköterska var ständigt iklädd sin yrkesroll. Alla hade gått igenom provperioden, blivit antagna som elever och sen studerat teori i 3 månader. Det blev ett tätt sammanhang och kamratanden växte bland eleverna när de började den praktiska utbildningen och jobbade på olika avdelningar. Att byta avdelning innebär ofta en viss skräck om man hade hört rykten om en sträng syster. Eleverna deltog i bäddning, provtagning, omläggning, ansvar för förbandsförrådet och sterilisering av sprutor och spetsar. Och när man träffade en läkare eller utexaminerade sjuksköterskor med hakband på hatten var det nigning som gällde. 14:00-16:00 var det egen tid, så kallade timmernas tid. De som hann samlades i köket, kokade kaffe och tog fram sitt handarbete. Då kom de sjuksköterskor som trivdes tillsammans, en eller två eller flera, besökte varandra. Man kokade den kära kaffetåren och så tog man fram sitt handarbete. Och det var ju en hel del sjuksköterskor som var mycket skickliga på den tiden. Det gällde att brodera dukar för egen del och sjukhusets. Det hörde nämligen till god ton att den som gått undersköterska på en avdelning skulle lämna något sitt eller broderat eller virkat. Kanske var inte arbetet självvalt, men det var ett sätt att lämna sitt märke, med sting som kan vara individuella som handskrift. Men ibland fick man höra åter på kvällen att du kan ta eftermiddagsledighet idag. Och då var det bara en halvtimme kvar av arbetsdagen. 10:00 på kvällen skulle alla vara hemma i sängen, om inte man hade vak. Ibland tog Elsa kvällarna till läxläsning och vaknade många gånger fram på natten med ljuset tänt och boken på golvet. Det kunde lätt bli en 80 timmars vecka.